Ja, jag heter Linda Sandberg och jag jobbar som community manager för Digidel. Jag jobbar tillsammans med Kristin och Ellen och Chris och även Christer. Visst är du där? Ja, där. Jag ska prata lite mer om utmaningen och Get Online Week. Jag börjar helt enkelt med utmaningen. Med utmaningen utmanar vi landets alla kommuner, företag, organisationer, projekt, nätverk och privatpersoner. För er som är digidelare är det ju faktiskt väldigt enkelt att anta utmaningen. För det första så är ni ju redan partners eller eldsjäl. Och för det andra har de flesta av er redan gjort eller planerar att göra en insats för Digidel. De insatser ni redan har gjort och som ni tycker är rätt bra kan ni tävla med. Och även de insatser som ni tänker göra. Om ni gör dem innan 15 april, för då är deadline. Och jag skulle ju bli jätteglad om inte alla som vill vara med anmäler sig 14 april. För så brukar det ju vara när det är tävlingar. Om ni går in på vår hemsida så kanske man funderar, hur hittar man utmaningen då? Och då fick vi lite, för förut då hade vi bara det där lilla märket. Och då var det, vi ser den inte. Så nu har vi lagt till även den här lite större puffen. Så nu tror jag att alla kommer hitta till utmaningen. Och där står allt som ni behöver veta. På vår sida för utmaningen så finns det en reklamfilm, hur man tävlar och även en hel del kriterier och jury och tävlingsvillkor och annat. Och om ni vill se vilka som har antagit utmaningen så finns det i navigationen något som heter insatser och där ligger ju alla era insatser. Men det finns alltså en länk då som heter se alla insatser som deltar i utmaningen och då filtreras de upp. Och just nu är det 12 stycken som antagit utmaningen och jag hoppas att det ska bli många fler. Vi har sagt minst 20 för att vi ska genomföra det här. Så, och när vi har ringt runt till er, jag har inte ringt, det är ju mest Chris faktiskt då, eller lite som har ringt er. Då är det faktiskt 40-50 som har sagt att ni vill anta utmaningen. Så nu sitter jag och väntar på att ni ska göra det. Så nu kommer ni göra det, tänker jag. Man kan alltså anta utmaningen på 3 sätt. Man kan tävla med en digidelinsats som ni redan har gjort. Tävla med en ny. Eller tävla med kanske en som ni gör under Get Online Week. Om ni ska vara med där. Så slår ni liksom 2 flugor i en smäll. Och det jag vill säga är att det är inte så himla svårt. Man kan gå in där så kan man läsa kriterierna och känna att oj, det här kanske var lite väger. Oj, vad tungt. Men det är bara 3 enkla frågor som ni behöver svara på. Och det är allt. Och det behöver inte vara speciellt långt. Man kan vinna fina priser. Man kan vinna 10 000 kronor och resa till Bryssel. Och då kan vi också passa på att kolla på den här, vad heter den? Mannequin Peace, den här kissande pojken. Tillsammans. Och det är EU-kommissionen som kommer gå in med de resorna. Och det kommer ju bli en digidelresa. Så vi kommer inte åka ner och spa i Bryssel. Utan vi kommer åka ner dit och kanske träffa andra projekt. Vi kommer göra någonting väldigt kul. Vi har inte satt ihop exakt vad, men det kommer bli väldigt trevligt. Och dessutom så är det ju också 6 av er här som kommer vinna det här. Så det blir rätt kul att kanske göra den trippen tillsammans. Så det kanske kan vara lite morot, tänker jag. Vi har såklart en jury också. Och då har vi representanter från SKL, Linnéuniversitetet, User Award, IT- och telekomföretagen, seniornetsweden.se och Digidel. Som jag sa igen, kriterier är bra att ha, men kom ihåg, det är bara 3 frågor ni behöver svara på. Så låt inte det. Och om man skulle tycka att det är lite krångligt ändå, bara, men jag får inte till det här med formulär eller någonting, då mejlar ni support@digidel.se. Då kommer Chris och Elin och hjälper er med det också. Direkt efter mig så kommer Jan som sitter här som är PR-expert att ge råd kring att marknadsföra era aktiviteter. Det är ju så här att när vi gjorde den här undersökningen
Och förra året också kring Get Online Week och även nu inför, om det är någonting som man tycker är lite svårt som jag har fångat upp, det är att man kan ju sitta och planera och sätta ihop fantastiska program och det händer massa saker, men sen så lik förbenat så kanske inte kommer så mycket folk som man vill. Och då tänkte jag att då kanske vi kan bjuda er på lite expertråd och tips hur man jobbar med media lokalt och även kanske hur man drar lite folk till sina aktiviteter. Och det är inte så lätt att kunna det. Man kan ju liksom inte allt. Man är bra på det man är bra på. Och ni kommer också få en pressmall som ni kommer kunna använda er av. Så det kommer bli så enkelt som att ni kommer bara behöva skriva ert namn och ett citat. Sen kan ni skicka in det till er lokala tidning. Så att det inte ni ska behöva sitta och författa för mycket själv heller. Utan vi ska göra det. Ni får det på en silverbricka. Så kan ni använda det. Och de kan ni också använda liknande. Kan ni använda till Get Online Week också. Vilket för oss direkt vidare in på Get Online Week. Hur många vet vad Get Online Week är? Ganska många. Hur många var med i Get Online Week förra året? Hur många planerar att vara med i år? Ja, lite fler. Ja, vad roligt. Jag tänkte ändå att jag berättar lite bakgrund, för alla vet ju inte. Get Online Week arrangeras av Telecenter Europe och stöds av Europakommissionen och en rad internationella organisationer. Kampanjen får samman 5000 telecenter i 50 länder i främst Europa. I Sverige har vi inga telecenter, men Digidel är partner från Sveriges håll. Så att om man är med i Get Online Week och ska vara med där på riktigt så måste man gå via oss. Och hur gör man det då? Då finns det också på vår hemsida, så kan man gå in om Digidel. Så finns det under kalender Get Online Week. Och där så lägger vi upp det senaste vi har. Och vi har inte haft så mycket än. Men vi hoppas på att det kommer mer. Och vi får ju besked den här veckan också kring marknadsföringsstöd. Och sådana bitar. Och i vår intresseanmälan så har vi skrivit att sista anmälningsdag är 3 februari. Men vi kommer flytta fram den några veckor. Eftersom det är så tajt från alla håll. Både från Europa och regeringshållet. Men vi hoppas på det bästa. Vi brukar få ihop det bra. Det fick vi förra året. I år har över 30 stycken anmält sig. Men 60 stycken har faktiskt sagt att de är intresserade. Så anmäl er nu. Det är samma här också. Så att ni räknas med. Alltså vi får med era siffror ner till Europa. Så ni får vara med i rapporten. Så att ni får med och ge skillnad i det här. Och vara med på riktigt. Det är jätteviktigt. Om ni vill kika på EU-sajten är den här länken som gäller Get Online Week EU. Där finns också rapporter från andra länder och då tänker jag att det är rätt spännande för man kan gå in där, det är ganska många olika länder och de jobbar med precis samma saker som ni gör. Så ni kan få mycket idéer därifrån och vi kan kanske också hjälpa er att sammanföra med något projekt om ni är nyfiken på något projekt i något annat land. Så passa på att göra det också. Om ni vill, just det. Vi får reda på den här veckan. Och så jag vill att ni ska, vi hoppas ju på att vi kommer få stöd. Så jag vill att ni ska mejla till mig vad ni vill ha. Och det vill jag att ni gör den här veckan. Om ni liksom, om vi får pengar till marknadsföringsstöd, vad vill ni ha? Passa på, skicka in. För att om vi får pengar, då kan vi sätta igång processen redan nästa vecka. Så gör det verkligen. Nästa steg är att det kommer vara ett Get Online Week-möte i Paris 13 februari. Vi kommer köra igång nästa vecka. Nu har fått besked också här med marknadsföring och annat. Och då kommer vi mejla ut till alla som anmält sig vid den här intresseanmälan också vad som gäller nu och hur körplanen ser ut. Oavsett om vi får stöd eller inte så kommer vi ju, ni kommer få den här pressmallen, ni kommer få en körplan och ni kör via oss så att det inte är några tveksamheter kring det. Och nu så är inte så mycket kvar, utan egentligen det jag vill säga som har en liten checklista, det är att jag vill att ni ska anta utmaningen, anmäla er till Get Online Week. Och sen även om ni har sett den här undersökningen med Reja. Har ni sett den som har skickats ut? Det är en enkät. Ja, har ni inte sett det så finns den också på Digidel. Och det är rätt roligt för att den är, hur många länder var det?
80 länder som är med. Och just nu ligger vi på... Ja, 80 svaren. Okej. Men ja, det är 80 som har svarat av Digidels partners. Och vi ligger strax under Storbritannien. Så vi är på plats 2 just nu i svarsfrekvens. Som fler svarar, då kanske vi till och med kan bli bäst där. Det vore jättehäftigt, tycker jag. Och med det så tackar jag för mig. Är det någon som har några frågor? Nej, okej. Tack så mycket. Ni kan fånga mig under lunchen om ni vill prata lite mer, så där ni vet.